Nu får du se. Ja, en sån här skyddsräcke på taket. Sen är det som om det har varit två hissar. Ja, eller något. Upptagen överlastning på blink. Det är som på den andra. Kolla här. Oh shit. Det är precis som den andra i som jag upptäckte häromdagen. Samma sak. Också matat fast på ett annat vis. Stoppen.
sånn.